Då börjar vi med digitaliseringen då, som begrepp. Vi kör det konkret i det du håller på med för ett samtal. Just det. Så vi jobbar på Legilexi med att ta fram digitala verktyg för att jobba med läsning och ta ut dem till skolorna och hjälpa lärare att få alla barn att lära sig läsa. Och det är sätt att på något vis konkretisera digitaliseringen i ett läsförståelseverktyg. Men digitalisering kan vara mycket. Det kan handla om allt från att skapa IT-strukturer inom kommunen till exempel. Till att jobba med matematik online. Men det finns ett gap, för vi behöver ju hitta nya arbetssätt som visar hur vi använder digitaliseringen som stöd, nya vägar. Och börja diskussionen kring vad pratar vi om när vi pratar digitalisering. Och varje verksamhet behöver ju själv definiera egentligen digitalisering, i och med att det är så olika villkor. Är man i skolans värld eller är man i kommun, gripande på kommunnivå, så är det skilda saker. Det kommer betyda olika saker. Och det vi tror är att det är viktigt att börja utifrån kärnverksamheten och inte direkt kolla på lösningar i digitala verktyg, utan titta på vad finns det faktiskt för behov. Och digitaliseringen i sig är ju ingen pedagogisk modell, utan det är ju ett verktyg. Och får man verktyget i handen, så kan man också då se nya möjligheter. Vilket kan utveckla själva pedagogiska verksamheten i ett klassrum eller på en arbetsplats etc. För det märkte jag också när vi hade en diskussion på Västerviks gymnasium om vi skulle börja med en-till-en-lösning eller vänta med den. Och då fanns det röster som sa att vi väntar med det för att behovet ska få styra innan man sätter in det. Men å andra sidan, har man det inte, så kommer det inte heller växa fram några behov. Så ibland finns det en fördel med att använda det som en skrivmaskin då, om det är en dator man får. Men sen så kommer man faktiskt se möjligheter i klassrummet också. Så det är, man behöver verktygen för att kunna använda dem helt enkelt. Precis. Och vår slutsats? Om man börjar i kärnverksamheten, så är det viktigt att man skapar en gemensam målbild. Om det så är i ett klassrum eller i en skola eller i ett rektorsområde eller i en kommun. Men att man har en gemensam bild vad man vill uppnå. Samtidigt tror jag att en viktig slutsats är att det finns bra exempel både på skolnivå, kommunnivå och organisationer som jobbar med digitalisering. Att faktiskt använda dem och att sprida de bra exempel som finns. Och där är ju en implementeringsutmaning också, att hur får man ut de goda exemplen så att de inte liksom fastnar i ett enda rum. Och det kanske är Swedish ICT kan hjälpa till.